måste börja nu. Eller jag blir... Det var här det började. Christer Gustafsson och jag började på... Det känns inte... Jättebra. Några som var med på den tiden också, som vi började om det. Här inne satt Hans Grevson. Hans Grevson var den första driftchefen. Grevson var ju tidigare chef för regionkontoret. Det där blev helt fel. De första åren var inte centralen bemannad dygnet runt. Den här på fältskären så var den, låg den ganska... Och flytta hit var som att flytta... Nej, flytta hit var ett jättelyft ifrån små lokaler till de här stora utrymmena. Vi fick vara med och påverka hur vi ville ha bord, lampor, allting, miljön. Vi bryter strax innan det. Jag tappade tråd. Precis som Ericssons 565 megabit system som vi trodde skulle vara och hålla evighet, så trodde vi att när vi flyttade till de här lokalerna också skulle passa oss i evighet. Vi växte ut de här lokalerna också, och hösten 99 så flyttade vi från i oktober 99 så flyttade vi in i moderna och fräscha lokaler här på Skyttegatan 4 i IT-huset. Och nu kan ni själva gå runt och titta på hur fint vi har det här. Det där tyckte jag vi provar en gång till.